Efter list tekniskt mackel går vi alltså vidare till Johanna Berg från Digisam. Okej. Hej, jag är ju i Göteborg, så jag tänkte att jag skulle ha en öppningsbild från Göteborg. Det här är Brunnsparken 1944. Och eftersom jag ska prata om upphovsrätt så har jag plockat fram en massa bilder som är tydligt och öppet licensierade så att man får använda dem till exempel till sånt här. Jag heter alltså Johanna Berg. Jag jobbar på någonting som heter Digisam. Och jag är glad att jag får komma hit idag och prata med er. Det är extremt hedersamt att få vara liksom, i just den här regionen som är för föregångare i hela riket. Så egentligen står ju allting i den här skriften, så jag vet inte riktigt vad jag kan lägga till. Men jag ska försöka sprida lite ljus och de större perspektiv med det här. Digisam är ett litet sekretariat som regeringen har utsett för att stödja arbetet med digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande av kulturarvet. Och det finns en lång förhistoria till Digisam. Man har utrett och utrett. Jag jobbade med en museiutredning för några år sedan som resulterade i ett betänkande som heter Kraftsamling, som hade massor med bra förslag till hur man skulle lösa problemen på området. Men man genomförde inte våra förslag, utan istället har man liksom plockat upp vissa frågor och har man fokuserat på just de digitala frågorna i det här Digisam-uppdraget. Så att det finns en massa andra samverkansfrågor som faller utanför. Det står väldigt tydligt i uppdraget att området kräver samverkan på många områden och på vissa av dem ska vi samverka. Så att det är lite diffust kan man säga. Inför det här uppdraget så fick också de centrala myndigheterna i uppdrag att lämna underlag till en nationell strategi för digitalisering 2010. Och då lämnades det in underlag från alla centrala kulturmyndigheter, alltså alla de stora nationella museerna, KB, Riksarkivet och Riksantikvarieämbetet och sådär. Kom in väldigt mycket underlag som var väldigt olika utformade, så det var väldigt svårt att riktigt få ihop de här underlagen till någon sammanhängande bild och sådär. Så att jag tänker, det har pågått väldigt mycket arbete väldigt länge, men inte så väl koordinerat kanske. Och då kom vi. Och vi är en tidsbegränsad verksamhet heter det. Så vi ska jobba till och med 2015. Och det är en tidsfrist som sammanfaller med det här digitalt kulturarv som är Kulturdepartementets nationella strategi. Som också löper över samma period som den nationella IT-agendan för Sverige som heter IT i människans tjänst. Så att regeringen har lagt liksom ett övergripande temarbete under hela den här perioden. Det har fått lite egendomliga konsekvenser. Till exempel ska alla de nationella myndigheterna som vi jobbar mot skriva planer för sitt digitaliseringsarbete. Och då står det i uppdraget att de ska skriva planerna före utgången av 2015. Och när vi läste det där tänkte vi så här, men det kan ju ta 4 år att skriva planerna. Det här måste ju gå att forcera på något sätt. Så när vi har träffat alla de här centrala myndigheterna och pratat med dem så har vi kommit överens om att det är bättre att vi skriver planerna i år, 2013. Så kan man implementera planerna 2014 och så har man redan jobbat med dem i 2 år när 2015 tar slut. Och annars är då uppdraget här att digitalisera mera. Att bevara materialen bättre och att materialen ska komma till bättre nytta i samhället. Väldigt övergripande. Det är ett ganska vagt formulerat uppdrag. Det är väldigt, väldigt stort. Vi är 3,5 person som ska jobba med det här. Så vi har mycket att
betydelse. Vi har också en organisationsstruktur som betyder att om man ser oss som centrum i världen då, som det måste man göra när man jobbar, så har vi en liten styrgrupp i mitten med Riksarkivarien, Riksbibliotekarien, Riksantikvarien och en representant för de centrala museerna som råkar vara just nu John-Olof Westerberg som är chef för Naturhistoriska Riksmuseet i Stockholm. De är vår styrgrupp. Deras myndigheter och 20 till ska vi ha liksom en nära och direkt dialog med och använda den expertis som finns i sektorn och lyssna på alla och få alla att känna att, liksom, att de är med på båten och får inflytande på vad som händer och sådär. Det är också sagt att det som vi gör i möjligaste mån ska vara skalbart och öppna möjligheter för andra aktörer. Och då får man ju tänka sig det här ljusblåa då, att i första hand övrig offentligt driven verksamhet, men även ideella organisationer, Hembygdsförbundet och Wikimedia och sådär. Men det är i den ordningen liksom, så vi måste jobba med de här 24 centrala och alla andra jobbar vi med om de vill jobba med oss. Det finns ju också en del saker som vi gör som inte finns någon som helst anledning att hålla liksom exklusivt för en mindre grupp. Till exempel omvärldsbevakning, informationsarbete, om vi lyckas utarbeta standarder för hur man ska göra vissa typer av procedurer, så vore det ju direkt enfaldigt och kontraproduktivt att säga att de här standarderna får man bara använda om man hör till den här lilla gruppen. Då är det bättre ju bredare. Ju bredare desto bättre. Och utom då den här nationella terrängen så finns ju ett ännu större sammanhang som vi ingår i. Och det är ju inte bara i Sverige som man skärper intresset på de här frågorna, utan nu står digitala Norden högst upp där. Sverige är ordförande i Nordisk ministerråd i år. Och på nordisk nivå så har man också enats om att det här med den digitala tekniken verkar, det verkar som ett viktigt område att jobba med. Och då har man sådana här ledord som jag inte kommer ihåg riktigt nu, men det är liksom att det är kreativa Norden och det är digitala och hållbara och unga Norden och sådär. Och under ordförandeskapet i ministerrådet så kommer det att ordnas en radda konferenser i Sverige och DIGISAM står för en konferens i Malmö som kommer att handla om länkad öppen data som äger rum i april och som accentuerar ytterligare det här med att materialet ska vara fritt, öppet, återanvändbart och så vidare. Vi gör den i Malmö tillsammans med Media Evolution som är en förening, ett slags mediekluster för nya medietjänster. Vi har EU-kommissionen med den europeiska agendan för IT. Och på den nivån så driver ju Nelly Kroos framförallt som är kommissionär i EU väldigt starkt det här som Mattias var inne på, att det finns affärsmöjligheter i öppenhet och i öppen data och att material bör göras tillgängligt för att boosta liksom IT-industrin. Den europeiska agendan antogs 2010, men nu precis före jul så skärpte man fokus på 7 punkter som man tänker jobba extra intensivt med de närmaste åren. Och då betonar man till exempel att den digitala industrin i Europa växer 7 gånger fortare än resten av näringsutvecklingen. Så det är ett väldigt direkt affärsintresse att göra data så fritt och öppet tillgängligt som möjligt. Och en av de här punkterna på Nelly Kroos to-do-lista är att reformera upphovsrättslagstiftningen i EU till en modernare modell. Det ska bli väldigt spännande att se vad man kan åstadkomma på den fronten. Europeana kanske ni känner till. Det är en samlad europeisk söktjänst för kulturarvsdata som presenterar
både arkiv, bibliotek och museimaterial från alla länder i Europa. Och de som är så här IT, som är liksom i frontlinjen på cool IT, de tycker kanske inte att det är jättecoolt att det finns en portal som man kan gå till och titta på de här grejerna då. Som kan vara väldigt olika, för olika länder har levererat väldigt olika typer av data. Så från något land är det bara folkmusik kanske. Och från något land är det mästarverk, så här superstjärnkonstmålningar liksom. Så det blir lite slumpmässigt vad man hittar också. Men europeerna har haft en väldigt stor betydelse för de som jobbar i de här sektorerna att hitta varandra och att driva på ett modernare sätt att se på hur det här bör organiseras och driva frågan om öppenhet och tydlig licensiering på olika sätt. Från EU kommer också PSI-direktivet som ni som jobbar på arkiv antagligen har stött på. Det betyder Public Sector Information och går ut på att offentligt producerad data bör vara fritt tillgänglig för vem som helst att använda. Och det är också i linje med det här näringsutvecklingsperspektivet. Det gör jättestor skillnad på sätt som man liksom inte ser förrän efteråt. Till exempel alla de här tjänsterna som man kan ha i sin telefon som bygger på var man befinner sig. I beroende av att Sverige slutade störa ut sån GPS-positionering för 10-15 år sedan. Innan dess så fick man inte ha apparater som kunde sända den typen av information. Av militära skyddsskäl då. Men när man tog bort det så uppstår det liksom en marknad för hur hittar jag den närmaste pizzerian i Motala. Och det är bra för näringsutvecklingen. I det första PSI-direktivet var tyvärr kulturinstitutionerna explicit undantagna från det här kravet på öppenhet. Men det är under revidering och antagligen kommer de inte att vara undantagna i nästa omgång. Ser man tror jag skrivit själv. På den kommersiella sidan kan man också säga att IT och telekombranschen nu har bildat ett branschråd för öppen data. Så de håller också på att formera sig som en röst som ska kunna ställa tydligare krav på offentliga aktörer för att säga att vi behöver den här datan för att bygga tjänster och generera tillväxt i samhället. Sen står det Google och Flickr där och de känner väl alla till. Och så står det Wikipedia som är en viktig ideell aktör då i det här större sammanhanget. Så hur har vi gripit oss verket an? Vi har ju då inga pengar och sockra med och inga tvångsmöjligheter att forcera folk att göra som vi vill, utan vi får ju försöka få folk att vilja det som vi vill att de ska vilja. Och jag tycker att det verkar gå ganska bra faktiskt. Vi skulle i och för sig rent tekniskt sett så skulle vi kunna gå till regeringen och säga: regeringen, ni måste säga åt dem för de gör inte så som man bör. Och då skulle regeringen kunna säga åt dem. Men det tror jag knappast kommer att hända. Utan det här är ett väldigt liksom, dialogbaserat arbetssätt. Så vi har massor med möten med folk. Och vi pratar med alla som vill prata med oss faktiskt. I den digitala världen är det inte så där väldigt stor skillnad heller om man jobbar på Nationalmuseum i Stockholm eller på kommunarkivet i Hässleholm. Liksom. När filerna väl har blivit digitala så står man inför samma problem, samma krav, samma förväntningar i stort sett. Så att vi försöker prata med alla. Vi har lite svårt att prata med de som vänder sig till oss för att de har fått stöd genom kulturarvslyftet och som har sagt: vi ska digitalisera lite. Vad ska man tänka på då? De är lite svåra, för då måste man liksom prata sig igenom en lång procedur. Så här, men vad är det ni har tänkt er och hur började ni då? Vad kommer ni liksom ur för juridiken och tekniken? Vilken skanner ska man köpa? Och så där.
det har vi lite svårt med. Men om man liksom jobbar i den här sektorn så tror jag att alla frågor är välkomna. Och det första som hände då var att vi ställdes inför frågan, vad är det egentligen vi pratar om då? Vi pratar om digitalisering. Vad menar vi med digitalisering? Uppdraget är då att arbeta för digitalisering, digitalt bevarande och digitalt tillgängliggörande, står det i departementets skrivningar. Men vad är det? Och vad är tillgänglig? Och är tillgänglig inte alls samma sak för en arkivarie som för en museitjänsteman, har jag upptäckt. På ett arkiv är en handling tillgänglig om jag kan få ut den. Om jag kommer in och ber om den och säger hej, jag vill titta på den här handlingen, och så får jag titta på den. Då är den tillgänglig. Och räcker det att det är tillgängligt digitalt, eller vill vi att det ska vara liksom användbart? Gå att hämta hem, göra saker med, tanka ut stora datamängder för att processa i min forskning om spridningen av vissa grödor i Mellansverige under 1800-talets samhälle, till exempel. Och det där upptäckte, gud vad konstigt med min bokstav, det där lilla glatt som hänger efter, men ni ser vad det står ändå. Vi kallade in en liten grupp med experter för att begreppsmodellera då, vad är det vi menar? Och det handlar i mindre utsträckning om att bara piska fast att så här är det. Vissa saker är så här är det. Fri data betyder vissa saker, det är inte en diskussionsfråga. Men i mycket högre utsträckning handlar det om att virka ihop sina perspektiv, hitta ord och begrepp som företräder för olika sakområden och kan känna sig bekväma med, men det här, ja men det funkar för oss om man och det ser så helt banalt ut, så att vi satt en hel dag och höll på med det här, och sen när vi gick hem så hade vi så fyra huvudrubriker, och de handlade om att de här processerna ska styras, att man producerar digitala filer, att man vill att de ska vara maximalt användbara och att materialet ska bevaras. Och sen håller vi fortfarande på med att sortera upp allt det som står nedanför. Men jag tror inte att det finns något sätt att komma förbi det. Man måste liksom bli färdig med de grejerna. Därför att det som händer annars är att man blir både överens och oense på helt falska och felaktiga grunder. Man tror att man är överens, men man menar inte riktigt samma sak med de här centrala orden. Och då blir det jättekonstigt senare i arbetet, och människor blir jätteupprörda och så är det så här, men vi pratade om det här i början. Nej, det gjorde vi inte alls. För det där som du säger, det ingick inte i diskussionen. Ja, men det var väl självklart. Så därför är det bättre att ta den diskussionen från början. Det där är min chef, Rolf Kjellman, som är ansvarig för Digisams verksamhet. Vi vill att mer data ska komma ut på banan. Vi har ett explicit uppdrag att rapportera särskilt till regeringen hur mycket data som levereras till europeerna. Och det behövs mer data, och datat fungerar bättre när det kommer ut på webben och får träffa annat data från andra håll. Så det är ett i första hand kanske en enkel målsättning. Sen blir det lite krångligt när man kommer närmare. Vi vill ha en mer effektiv spridning av datat. Det ligger massor med intressanta resurser på olika ställen, men de är svåra att hitta. För en vanlig medborgare är det jättesvårt att veta vilka typer av resurser som naturligtvis finns på Historiska museet i Stockholm, och vilka som ligger på mitt kommunala arkiv, och vilka typer av trycksaker som står på någon sån här stockholmiana hylla på något särskilt ställe på kommunbiblioteket och sådär. Och i den digitala världen så kan man göra det lättare då för en icke-professionell att hitta de här sakerna, utan att först behöva sätta sig in i hur förvaltningsstrukturen i Sverige har byggts upp liksom, och hur man tänkte när man skrev kulturminneslagen på 40-talet och sådär. Det kanske man inte kan begära att folk mest ska hålla reda på. Om jag nu funderar på att flytta till
någon stadsdel i Göteborg och hittar inte så bra här, så kanske jag inte ska behöva sätta mig in i alla de där sakerna innan, utan det ska vara så lätt som möjligt att hitta material som rör den här platsen, om jag är intresserad av det. För att det här ska fungera måste man jobba med gemensamma standarder. Och det är inte så lätt. Lyckligtvis är det inte jag som håller i det arbetet mest, utan min kollega Sandra Handling. Men det behövs standarder på vissa ställen för att de här olika datapusselbitarna ska passa ihop. Stort arbete. Det finns väl utvecklade standarder på vissa områden och inte så väl utvecklade på andra områden. Museer till exempel har ju väldigt, väldigt olikartade samlingar och därför har det tagit mycket längre tid för dem att hitta fram till en slags standardiserat sätt att beskriva sina samlingar än för biblioteken till exempel. Vi jobbar också med semantik och auktoriteter och det är ett område som explicit efterfrågades i de här underlagen som kom in 2010. Även om det som vi nu gör inte var det som efterfrågades för att man förstod inte hur man skulle formulera frågan för att hitta till det rätta svaret. Men det som man efterfrågade var då auktoriteter för att hitta och verifiera till exempel namn på personer, namn på platser. Gör det lättare att hitta. Så pratar vi nu om samma kung Karl? Det finns jättemånga kung Karl. Och varje kung Karl har vid olika skeden i sitt liv varit kronprins och vildprins och sådär. De kan uppträda liksom under olika alias. Och med den här semantiska tekniken då, så gör man det lättare att passa ihop de här grejerna och liksom korsreferera. Så att när jag letar efter Karl den 13:e så är det som jag hittar verkligen Karl den 13:e. Jag kan inte riktigt redogöra för hur det här går till, för att på den nivå som jag kan det så låter det bara som magi, liksom, som science fiction. Så här. Man bara kopplar ihop liksom, och då blir internet mycket smartare och vi får bättre svar på våra sökningar. Istället för liksom, 80 000 svar på kompal så får jag liksom, hitta det som just jag vill ha. Men vi jobbar med det faktiskt och vi har fått lite pengar från Vinnova som är den svenska myndigheten för innovation. Utveckling för att inventera den här typen av referensresurser på våra centrala myndigheter och att göra de resurserna tillgängliga för alla på länkbara öppen data. Och det kommer vi att jobba med under det här året. Och den semantiska utvecklingen är en väldigt dynamisk utveckling alldeles oss förutan. Det händer mycket på det semantiska området. Och det är ju bra. Tekniken springer lite före liksom. Kulturarvssektorn inte rör sig inte med ljusets hastighet. Bevarande är en jättestor fråga. Och kommer att bli potentiellt väldigt kostsam. Det är det enda område där vi tror att vi kan förklara för regeringen att man inte kan jobba inom befintlig ram, för det är ju uppdraget annars generellt att alla saker som man föreslår och hittar på ska lösas liksom, med befintlig finansiering. Men eftersom alla de här organisationerna kommer att behöva bevara sina fysiska material, det är inte så att när vi har fotograferat av de här 1700-talsmöblerna så kan vi bränna upp dem för det finns i digital form, utan man måste ju bevara de analoga grejerna och de här digitala filerna som man skapar. Och det kommer att kosta pengar. Det kommer inte att vara möjligt att göra inom befintliga resurser. Till en början så tänkte vi oss nog att det skulle lösas ungefär på det här sättet. Att det finns liksom ett jättestort skafferi på ett ställe som alla kan komma och stoppa in sina saker i. Men det kommer antagligen inte att bli löst på det sättet, utan det kommer att, tror jag, bli mer, någon form av mer distribuerad lösning. Så att det kan finnas många sådana här
Sen tror vi att, att Riksarkivet faktiskt har större och bättre erfarenhet av att förvara digitala material långsiktigt. Och att Riksarkivet måste spela en central roll i att planera hur det här ska gå till. Men det betyder inte att Riksarkivet kommer att hålla det här jättefrysskåpet som alla kan komma och lämna in. Ja, det är ett frys. Och där är det short freeze. Där stoppar man in grejerna så de blir frysta och sen kan man ha det här. Tror jag. Den är från USA, från ett universitetsarkiv. Det är som så här gemensamma matkällor och sånt där som kan finnas i. Och vi kommer tillsätta ett så här, mer liksom så här dedicerat projektgrupp för att arbeta med långsiktigt bevarande. Men det kommer inte vara gjort i användning. Vi jobbar också med infrastruktur, samverkan och ansvarsfördelning. Och det är ju större utmaningar. För det här är ju inte en teknisk fråga i USA. Tekniken är ju inget problem i allmänhet. Tekniken kan göra det som vi vill att den ska göra. Men när man ska fördela ansvar och samverka, då är det inte säkert att tekniken avhjälper problemen. Så här, det är mycket mer prata och lirka ihop olika intressen. Försöka komma överens och så. Alla är ju på ett liksom allmänt plan överens om att det kan vara bättre att om istället för att alla ska försöka lösa alla de här stora problemen lite grann var och en, så kan man dela upp problemen. Då ska man säga, men vad bra att du, om du jobbar med det där så jobbar jag med det här, och sen kan vi byta och dra nytta av varandras erfarenheter och så. Det är inget svårt att sälja. Men sen när man ska komma överens om vem som ska göra vad och vad som egentligen kostar mest pengar och så, då blir det svårt. Och sen jobbar vi jättemycket med det här. Och upphovsrätten är ju liksom, den har säkert varit lika bekymmersam egentligen under väldigt lång tid, men det accentueras ju av digitaliseringen. Och med det här liksom enorma utflödet av information och data och bilder, så man kan inte göra någonting nästan utan att tänka på upphovsrätten. Om man nu är en sån som tänker på upphovsrätten. För att annars kan man göra nästan vad som helst. Ja, men alltså tekniskt sett så kan du ju liksom en tioåring kan ju hämta någon bild på någon idol och skicka den till alla sina kompisar eller lägga den på någon bloggsida som den har. Det finns liksom inga tekniska spärrar i det, utan det juridiska systemet svävar ju ovanför så här bara. Och när det gäller upphovsrätt då, så är det som Mattias pratade om mycket, det här med konstnärliga verk. Och det är ju en sak. Men det är viktigt att komma ihåg att själva datat, liksom, själva informationsinnehållet kan inte skyddas. Det här är ju en bild då, uppgiften om vem som har tagit bilden till exempel. Den kan inte skyddas. Den är bara en faktaupplysning som motsvarar liksom, hur hög är den här pulpeten eller hur många människor är vi här inne. Det är inte avhängigt mig, liksom, utan det är bara fakta. Och fakta kan inte skyddas. Om man har stora sammanställningar av fakta så kan man skydda sin katalog. Men det kan man väl också fundera över om det finns någon som helst anledning att göra om man är en offentligt finansierad kulturarvsorganisation. Så att vi förordar att om man, när man tillgängliggör den typen av datauppgifter, så ska man göra det under Creative Commons 0-licens. Så att det blir maximalt användbart för alla andra. Sen är det då det här med verk. Och verk kan ju vara musik eller lyrik eller dramatik eller filmer eller allt möjligt. De är alltid liksom under upphovsrättsskydd om de inte är tillräckligt gamla och upphovsmannen dog för mer än 70 år sedan. Då är de helt fria och man får göra vad man vill.
Men när det gäller fotografi då, som Mattias också var inne på, så är det ju det bekymmersamt att det finns de här två nivåerna liksom av skydd. Ett fotografiskt verk är då skyddat 70 år efter upphovsmannens död, medan det som kallas för fotografisk bild bara har skydd 50 år efter fotoögonblicket. Men metadata, alltså data om bilder, om saker. Vem skrev den här låten? Vem tog den här bilden? Vem ägde det här huset? Och så vidare. Det bör vara helt fritt för alla. Och när man pratar om data så här, så tror jag att man ska tänka hela tiden att det finns ju inget eget liksom internet just i min kommun, eller som är bara vår region som tittar på sådär, utan allting ingår liksom i samma stora sammanhang. Det finns det en finsk arkitekt och designer som heter Elin Saarinen, och när han säger om sin formgivning då: always design a thing by considering it in its next larger context. A chair in a room in a house in an environment in a city. Jag tror att man ska tänka så när man jobbar med data och digitalisering och webbpublicering, att det här som är, ingår i en kontext hos oss, vi har register över stadsbyggnadsärenden i vår kommun. För oss är det det som är det intressanta, men när det kommer ihop med andra data, då kanske det intressanta är att, och där fanns det ett hus av den här arkitekten, eller jaha, den här byggmästaren jobbade där, eller den fotografen var där och tog bilder 1942, det sammanfaller i tid med någonting annat. Det finns alltid en större kontext runt omkring som ska beaktas. Och det här är Göteborg, nu kommer jag inte ihåg var det var, men det kanske ni känner igen. Som stadsmiljö bara. Ingen annan koppling till Elin Saarinen. För övrigt så tycker Digisam att det är viktigt att märka sina resurser tydligt. Jag kommer att säga igen om en liten stund att det ska vara öppet generöst märkt. Men det är ännu viktigare att det är tydligt märkt. Eftersom upphovsrätt uppstår utan att man registrerar eller säger till eller gör någonting annat, så är det helt omöjligt för en normal användare att förstå vad en bild har för upphovsrättslig status om den inte är tydligt märkt och licensierad. Om jag hittar en bild liksom här, den föreställer två personer, hur ska jag kunna veta om den är under full copyright eller om den är fri att använda, eller om jag bara får använda den på vissa villkor, om inte någon har berättat för mig? Det finns ingenting i bilden i sig själv som berättar det för mig. Och då valde jag den här rundvisningen. Den är från Riksantikvarieämbetets flickersätt. Eftersom de som gjorde den här bilden, Gunne då, som beställde ristningen, och Tor Göt som högg själva bokstäverna och slingan, de märkte tydligt på ett sätt som fortfarande är tydligt efter 1000 år. Det tycker jag är föredömligt. Den här bilden är också gammal. Jag tror att den är tagen 1913. Och den är i public domain. För att fotografen Erik Brate dog för så himla länge sedan. Och då ska den märkas med public domain. För annars kan man inte förstå det. Vi tycker också att man ska använda en maximalt generös och öppen märkning för alla material som man disponerar rättigheterna till. Jag vet att det finns material som är jättekrångliga och komplicerade ägoförhållanden eller stökiga avtal som man skrev när man tog emot någonting 1979. Så är det på alla ställen. Men där man kan vara öppen och generös, så tycker jag att man ska vara det. Och det betyder då gärna Creative Commons by, och så kan man ange förvaltande då arkiv, museum, bibliotek och namn på fotografen. Då kan vem som helst använda bilden till kanske något helt annat sammanhang. En ny kontext där bilden får ett annat värde.
Och det här brukar jag säga. Sen är det ju så att ofta när man använder Creative Commons-licenser så ryggar man lite ändå och så tänker man liksom, ah, men någon annan kommer tjäna pengar på våra saker. Det känns inte bra. Det är bäst vi sätter en non-commercial märkning. Annars kan det bli så här. Liksom. En basar av kommersiellt tryck. Liksom. Och någon som kommer att tjäna oändliga mängder med stålar på mina grejer. Och det känns inte bra. Och det kan man ju, liksom, man kan förstå det i förstone. Så här. Vi hade ett publikt program på Riksarkivet förra veckan. Där Björn Jordell som är Riksarkiv var ju så att ja, spontant så känner man ju att det känns inte riktigt bra liksom, att någon annan ska tjäna pengar på det. Men sen när man tänker efter så gör väl inte det någonting om någon tjänar pengar på det. Dessutom ska man ju beakta vad man hejdar utom att någon annan tjänar pengar. Och hur oklart det är vad som egentligen är kommersiellt. Så att om man har en NC-märkning på sina material, då kan inte tidningar trycka materialen. För tidningar är ju i allmänhet kommersiella produkter. Wikimedia kan inte använda materialen om det står NC på. Och det betyder att de blir väldigt mycket mindre använda. Man kan också fundera över på vilket sätt man har tänkt sig att man själv ska bevaka att materialen inte ändå blir kommersiellt använda. Det här är från New South Wales i Australien. Om de hade märkt den här bilden med NC, hur skulle de ha agerat om jag till exempel hade tryckt T-tröjor med den här bilden på och sålt på rockfestivalen i Hultsfred? Vad är avsändarens plan för att hantera överträdelser av någon commercial regel? Ingen alls skulle jag tro. Men därför har de inte heller märkt den på det sättet. Så att det är lugnt. Jag fick ha den här. Jag fick till och med sälja den om jag vill. En annan fråga är om man vill att skolan ska kunna använda ens resurser. Är skolan en icke-kommersiell plats? Alltid. Om skolan drivs av en privat sån här friskolekoncern, är det inte en kommersiell verksamhet då? Hur ska läraren på skolan veta om ni som har tryckt NC på de här bilderna betraktar henne som en kommersiell aktör eller inte? Och nu är det här väldigt små barn på bilderna, men om man tänker sig barn som går i gymnasiet eller högstadiets högre klasser, så kan det vara så att de gör saker i skolan först och sen fortsätter de att jobba med dem hemma. Och sen blir det igen någonting som de vill sälja på festivalen i Hultsfred. Är det bara liksom icke-kommersiellt när det är inne i klassrummet? Om de har en klassblogg på webbstjärnan och publicerar vad de jobbar med i skolan, får de använda NC-märkta kulturarvsresurser på den bloggen om det är en kommersiell aktör som driver själva bloggtjänsten? Det är jättestökigt att hålla ordning på de här grejerna. Och det bästa sättet att kringgå allt det stökigt är ju att inte använda en kommersiell märkning om man inte verkligen måste. En annan grej som har med skolan att göra är att man ofta använder också den här no derivatives-märkningen, alltså som handlar om att den här resursen som jag publicerar får inte ändras på något sätt. Den får inte manipuleras eller göras om. Det är inte tillåtet att kolorera de här barnens kläder i olika färger eller skära ut flickan som står där på ett ben eller vad hon gör, dansa lite. Klippa ut henne och klippa in henne här mellan bänkarna i den andra bilden om det står ND. Det kan kanske vara motiverat ibland.
Men det är väldigt hindersamt i skolan att barnen inte får liksom fria händer att jobba med materialen. Om man nu vill att de ska sätta sig in i historiska förlopp eller fördjupa sig i stadsplaneringen av sitt eget bostadsområde eller så här, då behöver de kunna sätta saxer i liksom, och göra egna saker eller bygga löpsedlar med historiska texter eller så här. Och om det står ND på så får man inte det. Och då tänkte jag att då kan man inte göra så här till exempel. Det här är en skola i Skärholmen i Stockholm som har jobbat med Nationalmuseum. Och då är det ju väldigt gamla verk här i botten som ni ser. Den här är målad före 1736 och den heter Den bedragna och pryglade men ändå förnöjde äkta mannen. Och killen som har klippt in sig själv här som ska skydda den här kvinnan som får stryk av sin man heter Marcel Boutros. Och det här skulle han inte ha kunnat göra eller varit tillåten att göra om bilden hade varit publicerad med ND. Och i det här projektet så har man jobbat med att barnen har först har klippt in sig själva i målningarna och sen har de klippt ut personer ur målningarna och ställt dem i nuet. Och då kan det bli så här. Och det vore ju också lite sorgligt om man inte hade tillåtelse att göra på det där sättet. Så jag skulle önska att man vågade gå hela vägen liksom, och verkligen göra materialet så helt fritt och så helt öppet tillgängligt som möjligt, därför att det kan generera både nytta och tillväxt och kreativitet och lärande för barnen och öppna nya dörrar för forskning och jättemånga andra bra grejer. Och den andra vägen leder inte åt samma håll. Och nu har jag sagt allt det jag ville säga och nu är det 13 minuter kvar så nu kan ni ju få gärna fråga mig saker om ni vill. Ingen som har en fråga. Där är en fråga. Jag tänkte få höra hur börjar den KOS-ansökningen som KOS-ansök, frågan handlar om KOS-ansök och KOS-ansök är en webbtjänst som Riksantikvarieämbetet driver som aggregerar data från många olika aktörer i Sverige. Synliggör det på en webbtjänst som heter kringla.nu och också levererar all datan till Europeana. Jag jobbade på Riksantikvarieämbetet 2009 till 11. Och jag jobbade med den här museikoordinatorutredningen när KOS-ansök föddes i den utredningen. Så jag har den bästa förhållande till KOS-ansök. Vi tittar på nu hur KOS-ansök ska kunna fungera maximalt smidigt för så många som möjligt i sektorn. Det här är så här museiinternt, men det finns många olika samlingshanteringssystem i Sverige där museerna för register över sina samlingar. Och en del av dessa system har liksom etablerade tunnlar till KOS-ansök. En del har inte det. Och då handlar det om hur man ska mappa sina egna resurser mot KOS-ansöksprotokoll eller om man ska använda en standard som finns på europeisk nivå som heter LIBU. Och där står vi nu. Jag vet att Riksantikvarieämbetet har just gjort en teknisk översyn över KOS-ansök också för att se liksom hur själva arkitekturen fungerar och sådär. Och de fick väldigt positiv återkoppling från den fristående konsult som har gjort den granskningen. Så att de jobbar vidare och vi jobbar vidare och vi ser KOS-ansök som den naturliga nationella aggregatorn mot Europeana på musei- och kulturmiljöområdet.
Sen finns det ju andra resurser då på arkivsidan, nationella arkivdatabasen som NAD som Riksarkivet håller i och Libris på bibliotekssidan. Och de här kan göra lite olika sorters saker, men vi tror att det behövs en på varje område också som liksom pådrivande kraft i arbetet. Det behövs liksom någon som man kan vända sig till inom sin egen sektor som förstår vad man säger och som kan hjälpa en att komma vidare. Och så här. Om 10 år tror vi inte någon av oss att det kommer att behövas den typen av nationell aggregering. Men det är ju då. Vad är svaret på frågan? Flera? Och om någon har en fråga så är det faktiskt en handhållen mikrofon här som jag ska komma med så det hörs ordentligt. Frågor? Det är ingen som tur säga någonting man måste mikrofon. Jag undrar hur ser bra man licensierade med Creative Commons licenser och de finns väldigt tydligt på Creative Commons Sveriges webbsida. Kan du säga någonting mer om hur man gör liksom? Jag har ju inte gjort det. Jag kommer att prata om efter lunch, väldigt kort visserligen om Creative Commons-licenser, men vi kommer in på det. Mm. Men för man märker upp det tekniskt på något sätt i filerna? Ja, det är dels i metadata och sedan även då synligt på skärmen. Här är Mattias, den stora experten, men såg han gick ut. Han kände att jag han insåg att frågan skulle komma. Men så här, vi återkommer till detta eftermiddag. Men om man använder en sån bildtjänst som Flickr till exempel, det är väldigt enkelt. Man bara öppnar ett konto och sen kan man lägga bilder där. Så finns det stöd där för att välja mellan de här olika licenserna. Man behöver inte göra speciellt mycket själv. Och nu hade Mattias börjat upp jättefort på slutet själva den bilderna liksom på de här licensmärkningarna som är som och knappar liksom med en gubbe och en pil och visuella symboler som är begripliga för vanliga människor, men bakom det finns kod som är maskinläsbar då, som gör att såna här webbtjänster kan filtrera fram om du bara vill ha material som du får använda för kommersiella sammanhang till exempel, för att du är grafisk formgivare och ska göra några coola grejer till en veckotidning eller någonting. Då kan du lätt filtrera ut sånt material som är användbart för dig. Eller om du bara vill ha material som är public domain så kan maskinerna se det också. Men det är ju sådana här kodsträngar som inte normala människor orkar läsa. Där är en fråga. Vänta. Nej, men de vill ju inte. Jag kan upprepa din mikrofonen då. Frågan är alltså att ifall man har skannat in material i låg upplösning och sen säger att det är fritt att använda, men användningsmöjligheten är då begränsade. Mm. Det är ju tråkigt. Det är ju slös också att lägga arbete på att skanna och sen bara göra det i väldigt låg upplösning. Sen kan man ju tänka så här, Riksmuseum i Amsterdam som är ett av Europas största och mest välrenommerade konstmuseer. De kunde konstatera att deras de har ju så här Rembrandt och Vermeer och de här renässansmästarna liksom. Deras bilder fanns i tusentals dåliga kopior på nätet. Och de märkte det därför att människor kom till dem och var liksom så här missnöjda med hur målningarna såg ut i verkligheten, för att de hade ju sett i olika böcker och tidningar och på olika webbplatser och vykort och så hur de skulle se ut. Om man söker på Vermeers milkmaid, mjölkpigan, så får man, jag tror det är 55 000 träffar på en bildsökning.
Och de ser ut hur som helst, kan jag säga. Och de är utdragna och hoptjockade och konstiga skuggor och egendomlig färgavdrivning och sådär. Och Riksmuseum drog då slutsatsen att det bästa vi kan göra för konsten och för vårt renommé är att tillgängliggöra väldigt bra bilder i väldigt hög upplösning. Så att människor får access till den goda konst som vi vill föra fram. Liksom, och inte lämnas till då sämre bilder. Men det, jag vet att det förekommer och man har gjort också. Jag jobbade på ett ställe för länge sedan där man hade skrivit i avtal med en fotograf explicit att de här bilderna får tillgängliggöras i låg upplösning på vår webbplats. Och nu skulle man ju önska att de inte har skrivit något avtal alls, för det är helt hopplöst. Det är väldigt explicit, det är väldigt distinkt liksom. Det går inte att säga så här, men vi menade någonting annat. Och det hämmar användningen jättemycket nu. Så att bästa möjliga är ju en bättre ambitionsnivå. Sen förstår jag att man inte kan göra så alltid, men det kan vara bättre att tillgängliggöra 100 bilder i god kvalitet här på upplösning än 500 bilder i risig kvalitet. Sen om man har lågupplösta bilder tillgängliga så har man ofta en beställningstjänst också som bygger på att folk ska vända sig till organisationen och säga att jag har sett att ni har den här bilden på den här mjölkdigan och jag skulle vilja köpa den. Och då ska man ta fram en högupplöst fil eller göra en ny fotografering eller skanning av den här bilden. Och sen så ska man skicka den då till beställaren och så ska man fakturera. Och så ska man ta emot pengarna och så ska man kontera in dem och sådär. Och så kostar den här proceduren kanske för användaren några 100 kronor. Det täcker inte på långa vägar de utgifter som man har för att göra den här processen. Och om man tillgängliggör bilderna i god kvalitet från början så kan användaren bara hämta. Och då kan man själv ägna till det något igen. Någon fråga till? Nej. Då säger jag tack.